straffläggning i final och du står där. Kommer du vara nervös då? Eller hur kommer tankarna gå, tror du? Nej, det, om det blir så hade det varit otroligt roligt. Straffläggning är ju bara roligt som målvakt alltid att vinna. Mm. Är du bra på straffar? Är du bra på att ta straff? Det får väl egentligen straffskytta svara på, men skulle jag säga helt okej i alla fall.